styremedlem i en organisasjon, naturvernorganisasjon, som heter La Naturen Leve. Det er ikke så mange medlemmer, men vi har holdt på med hovedsakelig vindkraftsaker i siden 2013 da. Så vi har holdt på i stund med det her. Og vi er fortsatt på i den grad vi klarer det. Men det er jo en lengre oppgave da. Så... Ja. Så skal jeg prøve å si litt om området på Kvaløya. Det er... nå bruker jeg det kartet her fra Norges kart, så bruker vi da iskastkartet som vi lager, som viser nå hvor hen ligger det her området. Det ligger mot Brensholmen. Brensholmen og Raufjellet har vi her, Kvitfjell der, og så bildet på forsiden, det er tatt ifra da Vasting som ligger her oppe. Og så har vi Sørfjorden og Kattfjorden og Sørfjorden, der det er en god del motstandere som har jobbet hardt i alle år, da, i hvert fall siden 2015 med det prosjektet her. Og vi har jobbet i lag med den da. Det er også et anlegg som heter Sandhaugen i det området der som de nå har Kvitfjellhytta, som er et sånt turmål da, som vi skal vise bilder av etter hvert. Og den fungerer nå for så vidt som friluftsmål da. Litt mer om området, se fra lufta. Det er samme bilde, Raufjell til høyre og Kvitfjell og Øyeren bak, Sommerøy, Håja og Tysseøya. Og så hadde noen en plan da, om å få vise en liten video og se om det fungerer her nå, som er tatt ifra Lakstind som vi ser her, og samme toppen som vi ser fra sjøen da, rett under. Skal vi starte med å se om det fungerer. Og det er det. Det er noen bilder fra Lakstind som vi laget til en vindkraftkonferanse i Alta. Det er to år siden den er tatt, men det er altså ikke gjort noen reparasjoner på området. Det hetes jo at de skal rydde opp etter seg når det er ferdigstilt, og nå er ferdigstillingen unnagjort, eller oppryddings- og tilbakestillingsprosjektet da. Så det var så langt du kom. Jeg fikk litt ulyd der, men... ja. Du kan prøve å si litt mens det går, og så kan vi nå se. Den prosessen som startet da, i 2000, eller i 1999 da, den første konsesjonen ble gitt da, den gikk videre. Og godkjenningen gjaldt to små turbiner, og de turbinerne skal også vise en sammenstigning av etter hvert da. Men så øka det i omfang, og det ble større turbiner etter hvert, og større veier, og bredere veier, og plasser som øker på i omfang for å få frakta frem da, de store turbiner som nå er 65 meter lange i turbinbladen der, og tårnet er 85 meter høyt. Her ser vi eksempler på skrenta som oppstår hele veien, og en vei der som skjer seg gjennom landskapet og høye fyllene. Her har vi trekkveien for regn, går akkurat over der. Her er det opprydding som ikke er gjort og aldri blir gjort. Krumme av kran og fjerne plassen, men det blir ikke gjort. De klager på HMS-messige forhold. At det er livsfarlig å jobbe i den skrenten argumentet, og NVE, de firer på det, og de sier ikke noe mer om. Her har vi veien da, som går ut til Lakstind, som er tatt ifra en annen kant. Så kan jeg si litt om Sandhaugen, som på
ett mindre testanlägg som var planlagt i en del år och som har 4 turbiner. Det lå an till att det varit bytt. Här har vi kvittrebytta och energiförhållande och naturmöjligheter emot den. Ja. Jag ska inte si så mycket mer, vi har en del text här, men i hvert fall så klarte vi då att få stoppa den utbyggningen av Sandhaugen och trätt tillbaka koncession, och det var egentligen första gången en koncession har stoppat i Norge faktiskt, och det är väl lite stolt av att vara med och bidra till då, tillsammans med lokalbefolkningen och den gängen från Kattfjorden på Kalja som var väldigt stå på vilja hela tiden. Så jag klarar att visa vidare. Ja. Jag har ett bild här av vad som sker när det går lång tid ifrån en process startar och till det blir färdigställning av projektet. Den första turbinen här, den lå i koncession till Kvitfjell som var godkänd i 2000. Den var levert koncessionssökning i 1999. Det var någon fler turbiner, men väsentligt mindre turbiner. Och så går tiden och så kände ny teknologi och så är då den mittersta turbinen här, det är den som nå är byggd då, på Røyfjell och Kvitfjell. Någon färre riktigt nog, men med ganska mycket större naturingrepp. Domkyrka i Tromsø till samlingning, den är inte stor. Och så idag då, så är det den turbinstörelsen här på 250 meter som kan bli byggd i nya vindkraftverk idag, och den är byggd allerede längre sör i landet. Så om den blir aktuell här i Storfjord, det är inte så gott att veta, men den påstår i hvert fall att den ska producera mycket ström per turbin. Vi får se om vi klarar att gå lite för att skifta bilder. Kan du hjälpa mig, Kristina? Ja. Sådan, jag skiftar. Ja, okej. Okay, ja. Ja, jag ska visa dig några bilder av konsekvenserna av de här större turbinerna och samtidigt större ingrepp som de medför då. Här har vi en typisk kranuppställningsplats som är hundrevis av meter lång. Ja, den är kanske 110 meter när vi tänker på. Vi har målt upp de platserna och konfronterat NVE med det att det här är godtagbart, för det man satt mål för det i MTA-plan. Ingen respons på det. De får nästan göra vad de vill, visste det som. Här har vi veier och platser på, som också är stora sådana utvidelser som inte är nämnt i MTA-plan. Möteplatser. Och de kommer väldigt brått på befolkningen då, som inte har, jag tycker det är nämnt heller i NTA-plan. Så skjønner du, vem är utbyggare och äger av detta anlägget här? Det är alltså koncessionsutvecklingen, det var ju Nordnorsk Vindkraft på 90-talet, och så är det Zephyr som driver det, och det var vad heter utbyggaren? Nordlys Vind kallar de sig, det är tysk pensionsfond som äger det och driver nog tysk. Det känns till här ut. Nordlys Vind, ja. Nordlys Vind och Røyfjell Vind. Driver norske land. De måste taka här, de vill nog ligga nästa utöver driftstiden. Ja. Jag ska bara köra över där. Jag skriver lite om... Nu har jag skönt att det ska bli mer snack om stöj och fara för stöj och hälsoskade senare idag, har jag skönt. Men i hvert fall så har jag lite fokus på stöj också. Och
og vektinga av myke verdier opp imot harde verdier som kroner og øre, da, som NVE tydeligvis veldig opptatt av. Og støy og andre påvirkninger av vindkraften, det er jo veldig viktig og betydningsfullt for helseeffekter. Ikke bare støy, men stress som det påfører. Og ikke minst lysforurensning som vi skal komme tilbake til. Så. Der har vi litt om lysforurensning. Nå er vi på Brensholmens sida. Det er ikke nevnt med et ord men kun overfor Avinor som skal godkjenne belysningen. Det er jo lys da i utkanten av området, og så ikke alle har lys da innover i området. Og her har vi litt av lyden som vi prøvde å skru den litt ned da. Men det er en lyd som vi hører på Brensholmen i hvert fall, og andre områder som grenser til vindkraftverket, også i Kattfjorden. Ikke så mye sommerhøyda, for det blir litt større avstand. Men det er klart, det er noe som påvirker folk, og det påvirker helsa til folk. Her er det litt om at vi kan også høre det ifra, høre lyden og støyen som en sus da ifra Vastil, som jeg har på det første bildet. Og her er på Brensholmen, der vi har en mer en slamrelyd da ifra vindturbinen. For da er det noen som kommer nærmere enn andre, og som da blir mer fremtredende da. Og her kan jo, her er området, det er i grenseland. Så mange vil si at det burde ikke ha vært godkjent. I utlandet så er det jo da tøffere støykrav enn i Norge da. Så, og støyretningslinjen som eksisterer, som vi er laget i dag, den er gammel og ikke tar ikke hensyn til så store turbiner som vi har nå. Litt mer om visuell forsøpling. Her er det ifra havområdet utenfor Brensholmen, og litt om der du skal oppsøke naturen og få rekreasjon da. Og så det er jo ikke akkurat det som var plan da vi skulle sette oss ned der liksom. Her er et før etterbilde. Jeg bor nå selv på, eller bor i vår, jeg har ikke fast, men jeg har hus på Brensholmen, og mitt favorittområde var jo rett opp der på fjellet, rett opp, og der står det nå en turbin som står der, og det er den som står nærmest bebyggelse av alle turbinene, cirka 800-900 meter fra Bodø, 800 meter fra nærmeste Bodø. Det var gjort konsekvensutredninger, og der er det påvirket at det nye vindkraftverket vil heller gi muligheter for bedring av friluftsliv for turgåere og joggere, fordi de har veier å gå på. Folk kan sykle på veiene, de kan jogge. Men jeg har altså ikke sett den eneste jogger. Jeg har gått en god del og dokumentert på fjellet der. Så det er rett og slett, og det er veldig utrivelig også å gå ut under. Både sommer og vinter er det jo livsfarlig på grunn av iskasten. Litt mer om støy. Det er jo, jeg tror nok det kom litt brått på utbyggeren nå, at det var såpass stor fare for støy, fordi det er et område som har temperaturer som ofte skaper is på turbinbladene da. De har jo sagt at det er ingen fare på grunn av automatisk avvisingssystem på turbinen, men det fungerer bare ikke. Her er det en tabell som vi fikk på et møte før byggingen startet, der du sier at på ca. 250 meters avstand,
260 meter så går det 100,000 år för att du har en sannsynlighet för att det kan dette en isklump på den kvadratmetern där du står. Och men de fratar sig allt ansvar då för skador på fjället. Och det kartet visar ju att det är ju inte något område här som det borde gå på hvis den ska vara trygg för iskast. För det är ju rätt och slett avspärrat i ett helt halvår. Inte halvår. Här är någon resultat som vi ser på. Vi går ut en vinterdag som har ett vatten för det kommer nytt stort snöfall då, där vi ser vad som har skett då. Och det ligger ju massvis av isklumpar där och kan bli drept av små isklumpar av den sorten här som det 150 eller 150 meter eller 85 meter som är turbin navhöjden då. Vilket har hört att rendriften är skeptisk och ser det att det är vanskligt att driva vidare nu i det området där. Och de har ju krävt några nya områden, beteområden, men de är i förhandling med det i förbindelse med en sökning om förlängelse av koncessionen. Så har de krävt det, men jag vet inte hur det går med den saken vidare. Ja, de bilden där de har varit på ett annat bild, tror jag. Men här, det är lite om sprängsteg och tillgänglighet. Här är vi nog på Laxting då, där vi ser typiska skränta. Man kunde kanske tro att det bildet här är tagit för ett par år tillbaka. Men man har inte gjort något med det här, så det är sån fortsatt. Här gick det en tursti som jag ska visa efterpå. Folk badade i det här vannet här. Och här är det visade ett gärde som är satt upp för renstyra så att inte de ska detta och slå sig ihjäl. Här, sån här är typiska sådana här platser som inte ska ha varit där. Hjälpeplatser eller hjälpekranplatser. Ja. I Laxtind igen med de fyllningar som inte blir fjärnade. Ett väldigt stygge sår i landskapet som är synligt från Sommarøya och Vrensholmen och överallt, för det är väldigt fort väldigt utsatt punkt som är synligt från många kanter. Här var vist på den lilla videon. Här var det med fick de påpeka av det var en trackway för regn. Så det har på något sätt säkrat den här skränken och här ser de att de har säkrat delvis då, för de säger att de kan inte säkra alla skränkta, då vill de ha trängt 100,000 kubikmeter med knust sten för att få gjort det, och det är inte miljömässigt försvarligt, påstår de. Så spörs det vad som sker med det här då när det ska läggas ner då, men det blir en annan sak som inte ska omtala. Det är ett typiskt massetak. Och jag kan visa en video som visar lite problemet med skyggekast på fjället. Det är inte lika stort problem på bygden för det blir längre avstånd och det viskas lite mer ut. Men det kan osta solblink då, när turbinringen passerar sola. Då sägs det att turbinerna ska stoppa när det är beräknat det att de ska stoppa när det är fara för solblink. Om det sker det har jag inte makt att kontrollera. Lite om förorensning. Då den bilen körde på förra bilden, alltså i det bildet här, så traktade de med oljeförorensad massa ifrån fjället, och de körde med många bilar i flera veckor. För det har varit oljeforurensning och oljeläckage överallt. Det var nästan över hela området. Och de körde bilar till skibotten då, med massa. Här har vi ett bilde av drickvannskilden till Brensholmen och Sommarøy. Som har gått bra då. Det har inte skett något där så långt då. Så gjenstår det så att det inte sker någon olycka med havari som gör att vi får oljeläckage där. Men spredning av bisfenol, alltså avskalning av bisfenol,
få det nog sagt en väsentlig hälsorisk då. Det kanske det är den största källan till bisfenol spridning. Det är nog plötsligt har blivit vindturbin. Här har vi källan till förorensning av drickvatten i Buvika. De har förorensat drickvatten i 4 år och drick fortsatt flaskvatten. Om det är sprängningsarbete som har gjort det eller om det är avrenning av grusmassa som är påkört, det är inte så lätt att säga. Jag känner inte till det. Lite om turliv. Jag snackar lite om kvitfjällhytta då, som är kattfjällbolaren sen och för så vidt Tromsöbefolkningen då, så är det många som går dit och går på tur där, för det är väldigt flott platå med fin utsikt. Ja. Och det brukas fortsatt då, men det är väldigt skår i glädjen att det är många beboere som har slutat att bruka området. Och det är ju så fulla, och ja, på Laxting är det också sånt att det är ett väldigt populärt turmål, så folk har, dit går folk då, för det är ju en grej tursti upp dit, men vidare går de inte, för det här gick alltså stin vidare inover. Klart, det här är ju trasigt och det väcker sorg och frustration. Det är ett ord som heter natursorg som jag skönner väldigt gott. Och det är lite om rypa. Det var ju väldigt mycket rype där, och rype är nog fortsatt på Rövfjäll och Kvitfjäll. Hur gott de har det, det ska jag inte säga alltså, men det är ryper där. Och örn är där, det var det väldigt mycket i uppstartfasen då de byggde. Så var det stora mängder örn som, och vi såg dem ofta runt turbinningen. Varför de flöjde runt där, det är inte så gott att säga, om de fann mat och unger där, och, eller om de lekte med vingarna, inte så gott att säga. Uansett då, så har jag sett, inte funnit död örn, det har jag inte gjort. Men jag har funnit död rype då, och fjär och död rype som är i närheten av vinterbina. Så det dräpes nog fuggel. De säger själv då, de har ju lagat en plan för uppföljning av dyrelivet här, som går ut på årvåke med hundar och söka efter död fugl. De påstår själv att de inte ännu har funnit en död örn i området. Det har jag väldigt lite tro på, men hvis det är rätt så är det ju fantastiskt bra. Så är det sista bilden. Där kan jag se att de förlater området. Här är det smådomen. Det var en god del smådom i området runt Vilkefärske för det här startade, och också första året. I fjol så såg inte notera den fuggeln. Och spörsmålet är om han, de etterhvert förlater området då. Det kan gå till henne. Och då är vi nog inne på det problemet som är med naturtapet, att de flyttar kanske till andra områden som igen är upptatt av andra arter. Och så är det arealet som vi flyttar. Vi kan ju ha i bakhodet då Montrealavtalen som pålägger oss att ta vare på arealet för och till och med restaurera ödelagd natur. Här ser det motsatt då, när fuglar förlater området och finns i andra områden. Då tror jag att jag inte ska säga så mycket, men lite kanske om det som kanske andra kan komma till att säga något, jag vet inte om ja, nej då, du kan dela det. Ja, spørsmål kanskje. Hvis noen har spørsmål til Gudmund, så er det fritt fram. Vær så god, Anne.
Jeg lurte litt, du sa innledningsvis at dette er tøft. Du sa innledningsvis at dette er veldig tøft å stå i. Jeg lurte på om du kunne si litt grann, utdype litt, litt folk i Kattfjorden og kanskje i Buvika og hvordan de er nå. Slitasjen på lokalbefolkningen og eventuelt konfliktpotensialet som ligger i en sånn sak. Det er jo en sinne fortsatt, og i hvert fall de som har jobbet mest med det her da. Og det er jo noen personer i Kattfjorden som har kanskje jobbet mest, de klarer ikke å legge det her bak seg. Så de driver fortsatt på aktive foreninger og på Facebook. Og jeg skulle ha snakket med henne i dag, men hun er Unni Yttergård da, som er kanskje generalen av dem alle i Kattfjord da. Men så andre prøver jo egentlig å legge det bak seg også da. Fordi at det tar jo på helse å bare leve med det og dra det med seg videre og på en måte dyrke den der skaden som har skjedd. Det kommer ikke noe videre i livet med det heller, så mange prøver jo også. De klarer ikke å glemme det, men ikke prøver å overfokusere på det. Men folk, de flytter jo gjerne til andre turområder da, for å slappe å se det her. Så jeg vet jo noen av sønnen til Unni som har flyttet fra bygda, og det er flere som har flyttet, for de orker ikke å se det her skje. Og det skjedde før det her arbeidet startet da. Ja, jeg kjenner jo til Naturforbundet, men jeg vet jo at når de drev og bygde det her, både Raufjell og Kvitfjell, så var det enormt mye trafikk. Det var problematisk både for skole og lokalbefolkning. Hvordan er det nå? Er det trafikk enda opp til Nordnettverket? Jeg vet jo også at de lovte at de skulle kunne bruke området på vinterstid. Og det er jo bare tull, det vet vi jo nå, på grunn av iskast. Men er det en del sånne her trafikk nå opp til anlegget etter at det er ferdigstilt? Det er fortsatt trafikk. Det er det, ja. Jeg kom fra Bredsholm i dag og jeg møtte masse lastebiler. Og jeg tolka sånn at de skulle til. Men det som har skjedd sist da, vi har nettopp dere ferdigstilt noe instanssettingen, kan du si, som går på å fylle på masse, det skjer i Skrenkesten. De har jo delvis da fylt på masse, og det har skjedd helt til lite. Så det der, altså MTA-planen ble jo hele tiden forandret, det husker jeg jo. Det var jo en evig dans med MTA-planen. Så det de har lovt at det skal roe seg ned med anleggstrafikk, og alt det her, det har ikke skjedd. Altså jeg tenker sånn at man har den erfaringen med seg til de her områdene som eventuelt nå blir. Klart. Ja. Og så skjer det jo uforutsette ting, blant annet da, så har vi oppdaget kablene ble skadet fordi entreprenøren hadde brukt for grå stein og fylt igjen kabelgrøften med. Så han ble nødt til å grave opp at mange av de grøftene. Og det har medført anleggstrafikk til og med i høst, da, så lenge det var åpne veier i høst. Så det var stor trafikk. Og det gjorde plage for bygda. Ja, det skjønner jeg. Ja. Hvis noen har spørsmål til Gudmund i pausen, så er det bare å oppsøke deg, er det ikke det? Ja, jeg kan bare si det som jeg tenkte, at det er jo som en... Folk føler det som et spill for galleriet med innspill. Og det her var jo altså godkjent i 2000 Kvitfjell. Og så ser vi det masse høringsuttalelser nå på Raufjell. Kjem på nytt, som ble... på en måte ikke godtatt av kommunen, men likevel så ble det presset gjennom. Og det var høringsuttalelser som var negativ av alle parter, eller i nesten alle parter. Og masse, masse gode høringsuttalelser. Og ikke tatt hensyn til det. Så folk føler at dette er et spill for galleriet, altså. Hele veien siden av 2015, da Raufjell kom dit, for de har bestemt seg for. Der skulle bygges. Og det vet jeg naturligvis.